Kraftan? Ja. Har du hittat en öken? Jag har inte varit så mycket på upptäcktsfärd sen jag kom hit typ. Men vet du någon som har siktat? Alltså jag kommer ihåg en öken på väg hit, men jag kommer inte ihåg om den var nära här eller om... Alltså jag frågar runt lite mer. Jag vet att Plankan och Ris har varit på äventyren, det hände. Ja, om du vill på äventyr. Jag skulle kunna följa med på äventyr. Ja, jag ska försöka samla lite information först där man kan få reda på lite. Ja. Hallå i stugan. Jag verkar inte vara hemma. Ja. Vad kan Ris vara? Har du sett den? Ingen aning faktiskt. Han brukar väl typ oftast antingen vara i salonen eller hemma hos sig. Så. Nej. Så jag vet inte. Han är på ett äventyr själv. Jag vet inte, hans häst är ju typ borta också, så jag vet inte om han kan ens gå ut på äventyr. Ja just det gör han ju. Ja. Hör du gamla maskinen? Ja, nej. Står där själv. Vad det var? Ska du vinna stort? Skrattar ni åt mig? Vi bara höger upp för vi hörde pling liksom. Det var när. Ja men jag börjar tro att man vinner för mycket när man vinner för det. Jag tror de måste ändras så man kan, måste att man ska vinna en guldtack och inte två. Ja. Eller något. Ja, men, du behöver inte nämna det. Det är vi som vinner på det här. Åh, smått. Jag behöver inte nämna det. Smått. Fast nu har jag förlorat på detta just nu. Det är fortfarande en chans. Ifall jag vinner så har jag förlorat på det. Oh. Tänk ifall de har ändrat det själva. Eller att dessa. Att det är våra att vinna. Så här så att jag man kan inte ändra oddsen. Oddsen är samma på maskinen. De har såhär pillat för något. Alltså jag menar, de är skyldiga dig pengar för maskinen. Det hade varit lite kul om så här, när du ska spela så, om det hade gått att ändra då, så ändrar oddsen så du vinner hela tiden. Då får du din betalning inte slut ändå. Det är ju inte min betalning direkt, det är ju att jag vinner på krinet. Ja, det är sant, men då kan du både vinna och få betalning. Exakt, dubbla cashen. Exakt. Ja, men det här är sista myntet jag ger och jag vann. Pengar, förlust. Ja, det är så. Ge pengar, förlust! Du som har varit på äventyren hela tiden. Jo, jag bara springer. Har du hettat den öken? Ja. Tror det. Ja, det. Jag är osäker det. Vart exakt den är, men jag vet ungefär vilket håll det är. Skulle du kunna visa vägen? Visst. Vi kan ta en ridtur. Har du hittat din häst? Jag har skaffat en ny häst. Det var det jag var ute och gjorde nu. Men vi får se ifall den andra kommer tillbaka någon gång. Annars som jag bara använda den andra. Men jag tog bara en häst som jag har temporärt till och så vidare. Hej, vad fan har ni varit? Vi kollar den här. Kia gamla kasinos. Ja, jag förlorade 16 plus 9 inte. Ja. Ja. Ska jag hämta min häst på? Hallå. Hej. Men du där, min vännen. Jag skulle behöva prata med dig lite. För du kanske har någonting som jag vill köpa utav dig. Jaha. Ja, men två sekunder. Ja, men då kan jag lika gärna hämta pengarna. Ja, perfekt. Ett guldmynt! Vad händer här då? Jag kan fitta det om stund. Okej, vill du ha min hatt eller? Nej, jag kan inte laga den. Du behöver inte vara så otrevlig, hörru, mister. Ja, det är inte mot lagen. Okej. Ska du fixa en ny hatt då, eller? Ja, jag ser ihop en ny hatt. Jag kommer till den när jag är färdig. Ja, jag så. Hej! Då får min häst. Men så, vilken fin häst då. Jag har en häst.
Och han är borta. Va? Va? Nej, ingenting. Det är så här coola grejer, du vet. Du förstår inte. Du är för cool. Ja, du är alldeles för cool. Det här är bara coolt, liksom. Ja, precis. Till och med häftig. Ja, just det. Okej. Jag tar ett bröd. Oj, nej, det var två bröd. Jag tar tillbaks. Här så. Okej. Jag ska få en ny hatt. Ska ni göra det? Det blir skitbra, ha det bra, hejdå. Men vi måste hitta dem. Va? Nej, de skulle... Let's go. Lite vatten på resan. Vänta. Ja, det gick upp ett. Så, nu är vi redo. Let's go. Då blir det natt också. Jag ska se om man vill inte ta självmord av hösten här. Ja, exakt. För det är liksom bakom den här mesan så finns det ganska stor desert. Let's go. Hoppas någon lägger sig. Jag tog inte med mig en säng. Ja, jag kände det också när jag var ute och letade häst, för det kom zombies och skelett och sköt på mig. Läskigt. Man är ute själv. Tips när man går ner för sådana här är att gå sidleds. För det är såhär... för de sväljare. Åh, små. Är det mycket sand ni behöver eller vad är det ni tänker med deserten? Jag tänkte faktiskt... jag vill bara veta var den ligger så jag... framtiden kan hitta dit liksom. Ja. Jag vill bara ut på här. Det är det tråkigt så... Oh, vad är det som lyser där uppe? Tror det en... kan vara antingen en fackla från... för alltså expeditioner förut, men... Här har vi en. Ja. Okay. Ska vi se, får man zigzacka upp? Här. Och där, akta lavan här. Oj, oj, där var lavan. We made it. Oh. Let's go. Där har vi en stor desert. En dock osäker, jag och... Plankis var här och utforskade en del, så jag tror vi har tagit de flesta sandtempel som är nära i alla fall, men kan ju finnas någonstans. Men den är i alla fall här. Tippi! Kanin. Får vi hitta mer kaniner? En kanin! Tror du inte han gillar kaniner? Mer kaniner! Bebiskanin. Själva nu när vi är på väg hem, då är det någon som sover. Ja. Då är de bara, men nu är de på väg hem, nu kan vi sova. Oh. Ja, här har jag campat förut innan jag kom till staden. Aha, det var här du var när du... Mm, precis, jag... kom hit och jag tänkte campa över natten bara så. Och ja, sen så såg jag då att det fanns en by här precis nedanför. Så. Aha. Aha. Så, ja. Det trodde var de där vi jagade som hade snott hibs och de ville ni inte. Ja, nej, det är jag. Vi får bara hoppa ner lite snabbt här på sidan. Då. Mm. Det får man gå runt hela världen liksom. Ja, precis. Oj, ja, precis för mitt stall också. Nice. Nice. I alla fall, lyckades expedition och sånt. Ja, yeah. Oj, hjälp, här har vi... det här ska vi inte titta på. Så. Kraftan är... Va? Va? Ris är tillbaka. Alla är tillbaka. Det där är lite sus. Hjälp! Är ni tillbaka då? Hjälp! Vad höll du på mig, Kanta? Hjälp! Hjälp! Vad? Har skriget så mycket? Hjälp! Basset dit den för fan. Men vad är ni? Har du vatten på dig? Vart är sprain? Sprain är ute i öknen och gör någonting. Jag vet oj, vad har han fastnat? Skitbra! I så fall, keep going, Kanta. Men vad är inte sprain här? Nej, han är inte här. Vi kan fortsätta.
Men vad är det ni gör? Nej, ingenting. Matti buffas ner ett hål och vi kollar vad han är. Det ser ut som att han är långt ner i hålet. Han är här. Okej, skjuts upp mig igen. Va? Är du ner? Häll ner vatten. Ja, jag är tvungen att fixa en. Blubb, blubb, blubb. Okej. Okej, akta er nu. Akta er nu och säg ingenting, då är ni dörren. Är det någon som har trappan? Nu har du lämnat obsidianen till Spray? Ja. Ja, det är perfekt. Då kommer han vilja gå dit och arbeta på honom sen. Ja, perfekt. Det är ett prank, Kraften. Det är ett prank. Fråga inte frågor, Kraften. Jag har testat det. Det är helt safe. Vi kan ta ner Mattibum där först. Ja. Mattibum testade första trappen och det var helt lugnt. Mm. Ja, och vi är tweakade lite så han kommer inte falla lika långt ner i jorden som jag gjorde sen, så det är lugnt. Jag vet inte, två saker. Först för sånt, det ser inte safe ut. Och för andra, det tror inte att han kommer liksom märka att det bara helt plötsligt nej, ligger sand. Ni märkte inte det, eller hur? Nej, exakt. Nej. Ja, Martin märkte inte det när vi testade på honom. Nej, däremot märkte jag kant och hålla i TNT och ligga i hålet där nere. Nej. Ja, men det var ju bara en glitch. Exakt. Eller vad sa du? Det var en glitch. Ja, men det är lugnt. Alla som är här, alla vi är med på det. Så när han blir arg sen så är han sur på alla oss här. Exakt, så hamnar vi alla i finkan. Mm. Ja, det blir fullt där då. Allihopa här. Vänta, så för då ska du arrestera dig själv? Nej, det här är bara ett friendly prank. Det är någonting vi hela staden har varit med på. Okej, men om alla ska in i fängelse... Vad nu är ett fel? Vi kan ju inte hamna i fängelse för att alla sheriffer är med på det. Är det lagligt att spränga? Nice! Nej! Va? Nej! Ja, du fixar det där, Kia. Det är skönt att ha en ny konstapel som kan fixa saker och ting. Ja. Det var sign. Alltså jag började nästan tycka att det hade varit bra det att börja sätta lite såna här bomber överallt liksom. Jaså? Vad tycker du, Kraften? Jag måste vara... Är du 20? Alltså lite här och där som, bara, alltså, som en friendly prank liksom. Lite ja, exakt. Det kommer ju inte bli värre än så shit, liksom. Åh shit, jag har varit prankad igen liksom. Ja, hu liksom. Han har ju sett poff med Sven. Det är för mycket för mig. Vi kan ju bara sätta dig i Lins igång. Frågan är bara att om jag varnar Sprain. Här kommer ju de. Säger jag till så kommer ju jag hamna i fängelse. Hej. Jag vet inte vad jag såg en hatt sticka ut från den där väggen. De håller på att samla all skatt just nu. Okej. Okay. Så vill du skattefuska så gäller det att springa iväg nu. Jag har redan lagt i skatte. Mm. Ja, Hej, är alla tillbaka nu från sitt äventyr eller vad händer? Alla förutom Sprain. Sprain är förutom Lotta. Jag hörde någon. Jag vet inte. Jag har haft problem med mina halsmandlar ett tag, men jag vet inte om det är läge att fixa dem. Ska betala mig själv. Vet ni det? Kan man göra det här i stan? Vad kan man göra? Mm. Va? Beror på, för nu är jag på toaletten så. Mm. Va? Toalett. Okej, okay, det känns att det är lagligt eller? Att spränga saker. Va? Det är inte lagligt. Tjena. Nej. Du kom därifrån. Har du sprängt något? Va? Okej, okay, vänta, har han sprängämne där inne? Har du sprängt något? Jag vet inte. Jag gillar inte den här utvecklingen av staden. Bra.
Får du spräng? Va? Vad ska du spränga? Nej, får han ju. Hallå? Får du spräng? Spräng polishus eller någonting? Spräng! Jag hoppas jag. Tjena, tjena. Har jag missat någon? Tjena, nej, det har bara varit massor av debatt. Hej Kia. Vad har du varit, spräng? Lugn upp. Lång upptäcktsvärd. Mm. Får du med dig all obsidian på upptäcktsvärden? Ja, ah, nej, det ligger i mitt hus. Jaha, vilken tur. Annars hade du kanske förlorat det om det hade hänt någon olycka eller någonting. Du, Marcus, jag har någonting som du kanske inte ser. Vad är det där? Kaninkött. Kaninkött? Ja, vad är det exotiskt? Tänk vad första måltid du kan göra på det här. Kanin! Ja, det är fan sant. Ja, just det, du är en kanin, ja. Kanin ska bli söta med mig! Har kött, det är har kött. Ifrån. Det är har kött, inte kanin. Det är inga problem. Okej. Okay. Hur mycket kostar det då, Frank? Det är kanin. Är det kanin? Det är kanin. Det är hare. Hare bara. Okay. Jag hoppas det. Hur mycket kostar kaninköttet? Jag har 17 stycken. Då har köttet kostar... Vi kan säga 5 guldmynt. Det är så exakt. 5 guldmynt. Okej, okay, sure. Jag måste bara hämta pengar. Tur att du inte säljer kaninkött, annars hade jag gjort det olagligt. Jag visste inte ens man kunde... Ja, Kraftan. Hallå? Är det bra? Gillade du brödet jag gav dig förresten? Det var väl okej, inte jag, men ja. Ja. Men, jag har ställt baket för dig, min kompis. Tack. Lite rått också, för att jag... Men alltså... tack. Men alltså, nice. Vill du ha lite morot också? jag fick en av... Vad var det, vinier jag fick av innan? Han är så häftig. Ja. Men alltså det ser ut som att ni smyger runt. Ta en melon också. Nej. Ja, ta två. Tack. Spray tog den. Spray tog den. Åh, Ris tog den. Ville ingen till ta melonen. Va? Han ville inte komma till mig. Very sassy match. Not here. En sån här snabb fråga. Är det någon man kan lagligt spränga? Tänk ifall någon så här känner sig manad liksom... Vad är det du har gjort, Ris? Lagligt sprängt, vad har du gjort nu? Men, Ris. Och så kommer jag inte se in här. Vad är det för jävla... Åh, oh, här nere ska jag vara. Hjälp! Jag läser min hjälp! Vad du? Det är ingen som har hört mig skrika på hjälp. Jag har legat dödsdömd. Åh, oh, nice! Han har ingen hatt. Vad kom med mig här? Det var någon som sprängde mig här borta. Ris! Ris! Ska det här börja? Ris! Kolla här! Jag fattar sig sand här. Men Ris! Jag låg här dödsdömd och ropade på hjälp. Och jag bara gick ut från min affär. Och sen så var det en pressure plate där. Med en TNT på som jag trampade på. Ja, det var Ris. Det var Ris. Det var Ris. Ris, vad fan håller du på med? Vad kul att det är lagligt att fränga folk nu. Nej, jag frågade bara. Det var en väldigt simpel fråga. Det kan du få ett sammanträffande. Jag kanske vill frama Ris. Ja. Jag har än inte lagligt sprängt någon, men i alla fall, det här är inte mitt jobb. Och vem hade ens satt en pressure plate sådär? Det är ju hur lätt som helst att missa den. Ja, det är i och för sig sant. Jag vet inte. Det enda jag vet var att jag sprang ut. Och sen så hörde jag att TNT lät och så sprängdes jag. Blundar du? Men vadå? Ris går runt överallt, säger att han vill spränga allting och sen sprängs det. Han var väl den som saknade som han? Ja. Kia, tar du hand om Ris? Ta hand om mig? Du gör ingenting! Jo då, va, vi är jättemycket. Vad sitter du fan på grisen här?
Vänta, jag har spelat in alla hittills. Är det ett riktigt jobb? Ja. Mm. Täpper han för bevisen också? Jag kan låta det vara som det var. Om jag har ingen hacka kvar så jag kan inte öppna. Det får vara så här då, okej. Okay. Här kommer boven. Lind. Det var Lind. Lind. Men jag har inte sett honom på hela dagen. Han har varit i sina grottor. Det är alltid. Precis. Oh, man... ah. Wow! Ah, bomber! Jag ska gamla. Vänta, vad är det som händer nu? Se, jag hatar mig. Lynch, jag gillar inte att spränga, för de hatar mig. Jag bara att det skulle spränga, så det tror jag var ännu fler. Sätt in den här fängelset där vi kan se honom. Martin, vem sprängdes dock av Lynch? Antar jag. Okej. Det var skalaren som gjorde det i alla fall, ser det ut som. Sen erkände han själv att han var skalaren. Okej, alltså hela arbetet eller vad så. Ja, tydligen. Tydligen. Okej, ja då gör jag för mig. Jag frågade han förra dagen och då sa han att det inte var så han ljög för mig. Försöker han ta liksom cred? Försöker han ta blamen? Ja. Är han en copycat? Copykiller alltså. Tror du jag kunde lite på blamen? Ja, sen vad har jag gjort? Du sprängde precis en person för fan. Nej. Jag hörde en explosion och så gick jag dit. Har du satt ut några fler TNT? Nej. Jag har inte satt ut några alls. Finns Lind, vad är en TNT? Jag vet inte. Den är röd, det enda jag vet. Han vet att han vet hur den ser ut. Jag har bara för att någon har hållit den här handen. Vet du någonting om någon lermask? Hela tiden, va? Lermask? Jag vet att Kia säljer lermask. Skal. Aha. Tjena! Tjena! Hur är läget? Det är bra, hur är det själv? Det finns bättre dagar. Det är lite mycket kaos just nu i staden. Så... Är det mycket kaos? De börjar spränga hit och dit. Och någon blir inlåst hit och dit. Varför har de sprängt någonstans? Det är en sprängning som är utanför Martin Booms hus. Och jag kan känna på mig att det kommer hända en sprängning snart igen, för jag kan ha sett någon lägga ut en TNT. Så jag känner för att jag vill bara gå bort och ta bort den där TNT, men jag är rädd att jag kommer hamna i skiten då. Det är en konstig situation. Jag är för att skydda den här staden.